Jag blev väldigt glad när Right Livelihood-stiftelsen frågade mig om jag kunde ta fram ett verk i det här syftet att det skulle bli ett pris. Är det någonting man som konstnär gärna vill vara del av, så är det ju sådana här sammanhang. Jag tycker att det är väldigt spännande att Right Livelihood-stiftelsen vill dela ut sina priser till någon som ingjuter mod i mänskligheten. Någon som ger hopp om en bättre framtid. Någon som har skapat någonting som också kräver, ja, att vara modig. Jag tycker att mina verk handlar så mycket om den här skörheten. Alltså att det tunna skalet samtidigt bär på en väldig styrka. Och att den kombinationen av skörhet och styrka, att den kan associeras till det här modet och det här hoppet någonstans. Jag tycker att det är nästan lite magiskt att kunna återanvända ett material på det sättet och att det kan omvandlas, ja, utifrån ett helt annorlunda sätt att bruka det på till någonting som blir bestående och representerar det motsatta. För mig tror jag att det kommer vara väldigt känslosamt när mina verk övergår till pristagaren och att de sen får landa hos en betydelsefull person som också har ägnat sitt liv åt någonting som de har brunnit för. Det tror jag kommer kännas oerhört starkt. Och såklart så är det ju också en stor ära att få vara del av en liten, liten del av deras liv eller deras, vad de så att säga bär med sig sen framöver.